Hej och välkommen till den här presentationen som är del 2 om att skriva referat. I den här presentationen kommer vi att titta på hur ett referat ser ut. Men innan jag går in på det så kan det vara bra att kort repetera vad ett referat är för någonting. Ett referat är en sammanfattning av en annan text. Eller börja lägga till en del av en annan text, för det kan faktiskt vara så att man refererar bara en del av en lång text. Men dessutom ska referat uppfylla kraven för ett referat. Du kanske kommer ihåg vilka kraven är för ett referat. Om inte så repeterar jag dem kort här. Första är korthet. Referatet ska vara kortare än originaltexten. Det andra är saklighet. Det innebär två saker. Dels att man inte får lägga in sina egna värderingar i referatet. Och dels att man inte får vinkla urvalet av information så att det verkar som att originaltexten säger något annat än det den gör. Det får inte vara en avskrift av originaltexten. Sen ska det också anges källa och det ska förekomma referatmarkeringar. Nu tänkte jag att vi ska titta på ett referat, men för att förstå det tydligt så kommer vi först titta på en originaltext som är en kort faktatext om litteraturhistoria. Och så ska vi titta på en sammanfattning av den texten och sen kommer ett referat av den texten. Vi börjar med själva faktatexten. Här är den och jag läser upp den. Den första litteraturen. Den äldsta litteratur som har skrivits ner och därmed bevarats kommer från den sumeriska civilisationen i Mesopotamien, nuvarande Irak. Den sumeriska civilisationen var världens första utvecklade samhälle med städer, kungar och organiserade religion. Den existerade omkring år 3000 FVT, före vår tideräkningsbörjan. Kunskap om sumerernas liv och tänkande kan vi nutida människor få genom Gilgamesh-eposet, världens äldsta skönlitterära text. Som namnet antyder är verket ett epos, alltså en lång versberättelse, om hjältekungen Gilgamesh. Författaren till Gilgamesh-eposet är okänd. Förmodligen var berättelsen om Gilgamesh muntlig från början och skrevs sedan ner av flera olika nedtecknare. Världens första till namnet kända författare skrev istället hymner, sånger, till gudarna. Hon hette Enheduanna, cirka 2285-2250 före vår tid, och var prästinna i mångudinnan Inannas tempel. Och längst ner här har vi var den här texten finns någonstans. Alltså Joakim Wendell har skrivit den 2009-11-05 på sidan www.svenska123.se. Nu ska vi titta på en sammanfattning av den här texten. Den ser då ut så här. Den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak och är ungefär 5000 år gammal. Den äldsta bevarade berättelsen heter Gilgamesh-eposet. Författaren till den berättelsen är okänd. Den äldsta kända författaren hette Enheduanna. Och nu kommer vi då till ett referat av samma text. Joakim Wendell skriver i artikeln Den första litteraturen på sidan svenska123.se 5 november 2009 att den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak och är ungefär 5000 år gammal. Enligt Wendell heter den äldsta bevarade berättelsen Gilgamesh-eposet. Han tillägger att författaren till den berättelsen är okänd. Avslutningsvis säger han att den äldsta kända författaren hette Enheduanna. Och nu kan vi fundera på vad är skillnaden här mellan sammanfattningen och referatet. Du kanske redan har lagt märke till det och då är det jättebra. Men om du tycker att det är svårt att se så ska jag nu visa det. Vad är det typiska för ett referat? Jo, det är, här har vi det och här har jag markerat det som är typiskt för ett referat. Det är för det första att det finns en källangivelse.
Och sen att det finns de här andra sakerna som är fetmarkerade här. Det är referatmarkeringar just. Så här har vi det. Det här är det här tydlighetskravet på referat. Man är väldigt tydlig med vem det är som har sagt eller skrivit någonting.